Upphovsrätten ska inte beröra idéer eller principer. Och då kan man undra, hur påverkar det till exempel användningen av skisser som vi kan hitta i olika böcker? Får vi använda oss av dem? Det finns ett prejudikat från 2010 i Finland där en lärare hade använt sig av olika motorbilder. De var väldigt fina, men rätten stod på sig och konstaterade i detta prejudikat att bilderna, skisserna, de visar ändå enbart en princip. Och därför når de inte verkshöjd och därmed så åtnjuter de inte upphovsrättsligt skydd. De kan alltså användas.